Uzat, uzat. Ya, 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 ya
Oh,
Con el mitón.
Eller?
Ja, men är det någon som kommer på träningen tror jag?
Jo, men Elin, du behöver inte vara jag förstår, man ändå så förstår att vi försöker ställa upp och ta träning. Vi kan ju lägga oss i solstolen nu. Martin och Johan spelar på. Men det vore faktiskt trevligt om du kom. Nej. Jag orkar inte argumentera i en hej med dig. Yeah.
Ja, det är ju bra. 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 Ja,
Thank you.
Come on, come on!
Mira, el culto, ¿verdad?
ja men där köper jag att det är den här matchen, för det är den matchen jag har matchen att säga till. Kom med Johan! Alla bara. Kom igen.
Ja, men... Ja, ja, men vi ses då. Gå in, Isak! Kom, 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 Isak!
Gå fram, William, och med på andra boll. Thank you.
Aguilar! Kom och kan. Mannen, mannen! Ja. Ja, där! Jag röstar på Det är lugnt! Passa till er! Kom igen!
Stop!
Oh!
Här lyft, visst är det bra långt. Bolla till långt.